live. Livemusik i P4 Västerbotten. Ja, det är Västerbotten direkt ni lyssnar på och det är tisdag idag och tisdagar betyder ju livemusik i programmet. Och jag har gått över till Stora studion och här finns Bo Linders som ska bjuda på livemusiken idag. Jag står här med Henrik Bolinder som har ett dragspel med sig. Du kan väl berätta, vad är ni för grupp? Ja, vi är en grupp som vi började som en studiecirkel egentligen 1979 i Nordmaling på vuxenskolan. Och då hade vi en ledare som hette Hilmar Dalsfält. En jätte eldsjäl. Han finns tyvärr inte med oss längre. Men vi har spelat då och han var ju duktig på det att ordna spelningar överallt. Vi har varit i bönhus och vi har varit, ja, jag tror inte det finns ett bönhus i Nordmaling som inte vi har varit i. Och det var jättetrevligt. Och sen gick ju han bort och då kallade vi, jag hette ju Dalsfälterna då. Och nu heter vi Bolinders. Han ville att jag skulle ta över efter honom då. Och så är det på väg. Och är det att spela och ha trevligt. Lite, ja, överallt. Den första låten ni ska spela här idag, vad heter den? Då är det en låt som heter Vi är och kämpar. Och vi var till Finland en gång, jag tror det 15-16 år sedan. Och då hade Hilma fått tag i noter på den där Vi är och kämpar. Och han hade med sig den. Och den lärde vi oss på färjan över till Finland. Och sen har jag haft den hela tiden som våran signaturmelodi. Varsågod. Och kämpar med Bolinders som alltså står för dagens livemusik här i Västerbotten direkt. Det är alltid kul att ha stora band här i studion. Ni är 6 personer här i Bolinders. Tänkte gå en runda här så får ni presentera er. Vad heter du? Bertil Adriansson från Norrfors. Och du spelar? Dragspel. Jag är Sven-Erik Nygård. Jag bor i Håknäsöre och jag spelar bas. Jag heter Torsten Lindman. Jag spelar trummor och jag bor i Nordmaling. Nicke C, Nordmaling. Och du spelar? Ja.
Barbro Jakobsson, Nordmaling, piano. Och bandledaren heter? Henrik Bolinder, Nordmaling. Jag lög du egentligen. Den andra låten som ni ska spela här idag, vad kan du säga om den? Ja, jag kan bara säga det att det är en kompositör som heter Blån-Olle som har gjort den här. Och han hade förmodligen en moster som heter Anna. För den här valsen heter Anna Mosters vals. Anna Mosters vals med Bolinders. Anna Mosters vals med Bolinders. Henrik Bolinder, hur mycket är ni ute och spelar egentligen? Ja, på vinterhalvåret är vi ute rätt mycket. Vad ska vi säga, snitt 2-3 gånger per vecka. Men då på sommaren då brukar vi göra sommarlov. Vi brukar spela då på Åbergsgården i Lögde på midsommarfirandet. Och efter det då gör vi sommarlov. Så att då över sommaren då ligger vi lite lågt. Jag måste gå över här till trumslagaren igen. Jag fick höra det här med att spela trummor. Det är något som är ganska nytt för dig, va? Ja, ganska nytt. Jag ville ju spela trummor när jag var barn, men det gick ju inte för att den tiden var det ju syndigt att spela trummor. Så jag vart ingenting. Jag köpte ett trumset där jag fyllde 50 år för jag tänkte det skulle gå bra. Men det var inget roligt. Så jag sålde det och så köpte jag en virvelkagge och en hi-hat. Och den höjer vad jag lite grann på. Men mest har det ju varit bordskivan. Sen kommer jag flytta till Nordmaling. Jag är född i Umebo. Men jag flyttade till Nordmaling och där kom jag i kontakt med Bolinders. För jag hörde dem och spela, så jag tyckte de spelade så bra. Men jag tyckte det var tunt. Så jag träffade en och då sa det att ni spelar bra, men det låter inte riktigt. Det är för tunt. Vad då? Ja, det fattas en trummis. Men ja, vad ska man få tag i en sån då? Ja, jag har en trumma hemma. På den vägen blev det. Jag varit antagen och nu har jag spelat i 5 år. Trumsättet fick jag då fyllde 80 år. Så att, ja. Så det är inte för sent om man har blivit pensionär, utan det är bara att köra hårt.
Ditt första trumset när du fyllde 80 alltså? Ja, det är riktigt. Jag hade ett där jag fyllde 50, men det sålde jag. Men det här trumsetet, det fick jag som present av mina barn och barnbarn och mina släkt och vänner. Och det är det käraste jag har nu. Ja, det är häftigt. Jag går över till basisten här. Hur tycker du han sköter sig, den här trummisen då? Ja, han sköter sig riktigt bra. Ni ska spela en låt till idag. Vad kan du berätta om den? Ja, den heter Du har hört om lille Moses. Och det är ju så, vi brukar säga det, att vi är ju ett blandat gäng, så vi spelar lite blandad musik. För vi spelar i bygdegårdar och äldreboende och bönhus och lite här och där kyrkor. Och den här Du har hört om lille Moses ute i vassen är ju från början av Moseboken, och slutet på sången är ju så att säga i slutet av Bibeln. Du har hört om lille Moses i vassen med Bolinders, dagens livemusik här i Västerbotten direkt.